Ja, exakt. Och vi är människor. Torren! Vi har... Och du... Yoshi! Det är inte bra. Nej, ingen så. 3, 2, 1, go! Ser han smörk där med kameran? Ja, vad sa du? Nej, alltså, men kolla, så fort jag tittar upp, då kan jag ge allt det. Ja. Det var någonting med Mark. Jaha, Mark. Man måste göra... Start the battle! Oh my god! Yoshi Torren! Är det roligt? 3, 2, 1, go! Är det för att de har kämpat? Ja, vem? Bakom vill du se? Ja,
Girl, vi har inte en variant. Det är riktigt vad jag har. Nu har jag i sig. Om du hör grejen. Hallå. Är det bara en sån här? Jag tänkte såhär, om inte det här funkar, så är det bra. Starta en hamburgare som är med.